hängde runt hornet på honom, band fast den till båten. Så. Jävlar vad rädd han blev. Han började ju toksimma mot land. Och... fan, när vi kom till land så flög jag iväg in i skogen med en sån jävla fart. Jag hann ju aldrig skjuta fanskapet heller. Vad då menar du? Han undan? Ja, den gången. Ja. Men jag får ett år därpå. Jaha, jag vet att det var samma älg då. Jag kände ju en båt. Ja, ni som känner mig. Ja, han brukar ju komma och säga till när han ska dra iväg någonstans. Och jag vet ju det att fram och tillbaka, det är 2 timmar. Och ett litet tag, det är 4 timmar. Och så kan man ju behöva ha tag på en dag ibland, till lite enklare ärenden sådär. Och det är ju aldrig där man tror att han ska vara. Så jag tänkte, om man hade en sån där hundpejl skulle man kunna stoppa till fickan på honom och pejla in den. Ja, det är inte så jävla dumt med den nymoderniteten vi har. Nej, men det sitter hårt in och erkänner det. Känner så att tillfället är det rätta. Här inne finns det faktiskt ett djur. Jag kan ge dig din dans om du vill ha det. Ge mig bara en chans så ska du få se att jag faktiskt dansar i bästa laget. Då vill jag bättre gärna bli en diskopära än jag. Och nu, jag kan ta på mig kanske ska jag visa det verkligen. Jag kan gå i klackskor och stötta till låren. Det beklarar jag så kallar. Som gärna går framåt här, men också tillbaks snabbt som tusan när de andra kommer. Här uppe, 2 snabba centrar som gärna backar tillbaks och räddar upp situationen här nere också. Mycket press på höger kant. Och nu när vi har bänken då tycker jag att vi ska utnyttja situationen så kanske vi kan lura dem lite grann. Vår offensiva libero står här. Rör sig dit. Men kan även stå här nere. Har ni förstått? Solklart. Förklara för de andra. Och var ska du någonstans? Ja, men jag ska ju sälja korv, jag vet du. Andra halvlek, så rullande schema. Aj, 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 aj.
Men vad är det med dig nu då? Det måste vara ledbandet. Åh, oh, fy fan. Okej, okay, Dojan. Du ställer kor, du benet. Du får kämpa på vidare. Och kom ihåg nu, andra halvlek. Nu spelar vi åt det andra hållet. Fast ni kan spela åt samma håll. Så kanske vi reducerar. Kom igen grabbar, nu kör vi andra halvlek. Hur skulle vi göra med domaren nu då? Ja, jag vet inte, kanske kan ta någon ur publiken. Nej, det går inte. Varför då? Man tittar hur de ser ut. I find a place to dwell. What is down at the end of the line is bleeding. Heartbreak. I'm in so long, I can die.